Då ska vi se om vi får ihop den här uppgiften. Och Jag ska bestämma ett kortaste avstånd här mellan en punk punkt som är vid minus 2.2. 2. Jag tänkte jag börjar med att markera ut den. Här har jag en y-axel. Här har jag en x-axel. Och 2.2 2. är den där punkten. Jag kan ta och skriva den också. Minus 2. Jag kan ta och flytta lite grann. Vi skriver den här uppe. Minus 2. 2. Sådär. Och så sen har jag en linje som ser ut på det där sättet. Och den här linjen den vill jag skriva på k-form. Så jag tar och subtraherar 2x på båda sidor och då får jag att y är lika med minus 2x plus 11. Så den här linjen då, jag tar och byter färg på den. Det är då en linje som har ett m-värde på 11 och ett k-värde på minus 2. Så jag ritar den här nu, äh, nu ska vi se. Få till det här M-värdet 11 och så sen minus 2. Den ser ut på det där sättet någonting. Så. Och så sen ska jag då hitta kortaste avståndet mellan den punkten och den linjen. Om jag nu tar och ritar en linje som börjar i den här punkten så ser ni ju här att här är avståndet långt och så blir det kortare och kortare och kortare och kortare och kortare och kortare. Här någonstans. Här någonstans så har vi det kortaste avståndet. För här blir avståndet längre från punkten till linjen. Så jag tar och ritar någonstans. så där kanske. Så. Och här då har jag en vinkel som är 90 grader. så där. Där har jag det kortaste avståndet. Så kortaste avståndet mellan punkten och den här linjen. Det får jag då när den här linjen och den där linjen skär varandra vinkelrätt. Och Det betyder att lutningen för den här gröna linjen och lutningen för den här rosa linjen. Som då fortsätter naturligtvis upp här och den här fortsätter ditåt. Eh, lutningen på den här multiplicerat med lutningen på den där är minus 1. Och då börjar jag med att Skriva här och det är den metoden som jag tänkte använda. Jag tänkte använda så här att för vinkelräta linjer gäller att K1 multiplicerat med K2 lika med minus 1. Kortasten. Avståndet från punkten till linjen är en eh, tänkt linje som skär linjen Vinkelrät Sådär! Så det jag gör här då, är att jag beräknar k-värdet för linjen Så k-värde för linjen y är lika med minus 2 x plus 11 är k vi kan kalla det K1 är lika med minus 2. Så det K-värdet känner jag till. Ehm, för, vi skriver så här K-värde för den vinkelräta linjen är K2 är lika med Delta Y genom Delta X lika med Y2 minus Y1 X2 minus X1 lika med. Och då ska vi titta på vilka två punkter vi har. Vi känner till den här punkten. Den här, punkten, den här skärningspunkten den känner jag inte till. Men jag kan kalla den här punkten för något X-värde här. För den här punkten har ju något X-värde. Och Y-värdet för den här skärningspunkten det är detsamma som den här rätta linjens y-värde i den punkten och det är minus 2x plus 11. Så jag skriver minus 2x plus 11. Och genom att skriva på det här sättet för den här punkten här så kan jag räkna ut lutningen från den till en punkt som finns på linjen här. Så det jag gör då det är att jag tittar vad är y-värdet i punkten 2 och vi kan kalla det här för punkten 2. Det är minus 2x plus 11. Så minus 2x plus 11. Och så sen ska jag ta minus det y-värdet. Så det är minus 2. Och så ska jag dela med det x-värdet som är x. Minus det x-värdet som är minus 2. Så den här lutningen då. Den är minus 2x plus 9 delat med x plus 2. Och nu är frågan, hur kan det här leda oss närmare? Jo, det är att jag kan sätta in k värdet för den här linjen som minus 2 och k värdet för den här linjen som är det där och sätta det lika med minus 1. Så jag skriver så här k 1 gånger k 2 är lika med minus 1 ger då att jag har minus 2 multiplicerat med allt det här. Den här kvoten här. Minus 2x plus 9 delat med x plus 2 är lika med minus 1. Så. Och det jag gör nu är att jag multiplicerar med nämnaren här på båda sidor så får jag minus 2. Parentes minus 2x plus 9. Lika med minus 1 parentes x plus 2. Sådär. Och sen multiplicera i minus 2 här och minus 1 där. Och ta bort parenteserna så får jag 4 stycken x minus 18. Är lika med x minus 2. Så där. Och det är minus x. Minus 1 gånger x är minus x, minus 2, sådär. Och nu tittar jag var någonstans finns det flest x. Jo, det finns flest x på den sidan så jag adderar med x på båda sidor. Så får jag 5 stycken x och sen så adderar jag med 18 på båda sidor. Så får jag minus 2 plus 18. Det är 16. Och sen dividerar jag med 5 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 16 femtedelar. Så, där. så här har jag x-koordinaten för den där punkten. X-koordinaten för punkten är 16 femtedelar. Så. Jag delar av här för jag kommer att behöva platsen tror jag. Och så sen beräknar jag y-värdet. Och så delar vi här. Så. Y-värdet här då. Det får jag genom att sätta in x-värdet 16 femtedelar i den här. Så får jag y är lika med minus. 2 multiplicerat med 16 genom 5 adderat med 11. Så. Och Det här det kan jag skriva som y är lika med minus 2 gånger 16. 2 gånger 16 det är 32. Så Minus 32 dividerat med 5 plus 11 hela om jag förlänger med 5. Multiplicerar alltså med 5 och delar med 5. Så får jag här då 55 femtedelar. Fördelar jag 55 i 5 så får jag tillbaka 11. Och nu så får jag då att y är lika med jag har 55 stycken femtedelar. Jag ska ta bort 32 stycken femtedelar. Så 55 minus 32 det är 23 femtedelar. Och där har jag y-koordinaten för den här punkten. Så den där punkten där då har ett y-värde som var 16 5. Femtedelar, femtedelar, det är då den punkt som ligger närmast den där andra punkten och som ligger på den här linjen. Och då ska jag räkna avståndet mellan de här två punkterna. Så då blir det avståndet lika med, nu ska vi se om jag får plats med det här då. Då ska vi se. Då tar jag x-koordinaten här, 16 femtedelar 16 genom 5 Subtraherat med x-koordinaten för den här som då är minus 2 Och minus 2 Det kan vi skriva som minus 10 stycken femtedelar, sådär. Och det här ska kvadreras. Sen ska jag plus och så sen är det y-koordinaten här, 23 femtedelar minus y-koordinaten där som är 2. Så det är då minus... Nu ska vi se. Det är minus 10 femtedelar, sådär, i kvadrat. Och så sen så har vi hela den där, så. Så lika med. Det här blir då 16 femtedelar minus minus blir plus. Så det blir plus 10 femtedelar inom parentes i kvadrat. Nu ska jag sudda lite, jag ska få plats med ett rotentecken där också. Vi ser hur vi det. Plus och så det här är 23 minus 10. Det blir 13 femtedelar i kvadrat och roten ur allt det där. Lika med 16 plus 10, det blir 26. Så jag får här då 26 femtedelar i kvadrat plus 13 femtedelar i kvadrat roten nu. Sådär. Och det här då är mitt exakta svar. Så svar. Avståndet. är, Och så sen får jag skriva det här kvadratroten nu 26 genom 5 kvadrat. Plus 13 genom 5 i kvadrat. Och det här är en längd, det är avståndet därifrån till dit. Så enheten är längdenheter. Sådär. Och i B-uppgiften där ska jag ta och ange ett närmevärde. Så jag skriver då B här, Svar Avståndet är cirka. Och så sen så får jag ta och slå det här på min räknare. Jag trycker 1 här. Och då kan jag välja att dela upp det här eller slå det här på en gång. Jag tänker jag slår det här på en gång. Eh, och då är det parentes här. Jag tror inte den... Eh, vet inte om jag behöver den. Jag tror det. 26 genom 5. För Jag tror inte att min räknare förstår annars. Den kommer att räkna 5 i kvadrat om jag inte har parentes här. Och så tar jag upphöjt till 2. Sen blir det plus och så blir det en ny parentes. Och så skriver jag 13 delat med 5. Slut parentes i kvadrat. Så jag får det att se ut på det här sättet och sen då slår jag Execute och då får jag det där. och Det här är ju det kortaste exakta svaret som jag kan få fram genom att förenkla det här. Om jag vill ha i decimalform så trycker jag på F till D och då får jag det till ungefär 5,81 längdenheter. Så 5,81 längdenheter. Sådär! Svaret på den och gå vidare till nästa. Den här var ju lite rolig.